Konkurrensformer och priser. Olika sätt att konkurrera. Man kan säga att det finns 4 olika typers konkurrens. Den första är ingen konkurrens alls, det heter monopol. Det är att det är en säljare som dominerar marknaden, det finns många köpare och därmed är priset högt. En annan form av konkurrensmedel är oligopol. Det betyder att det är få säljare och många köpare och därmed är priset högt. Så råder till exempel inom bensinbranschen. Riktig konkurrens eller fri konkurrens eller perfekt konkurrens är det många säljare och det är många köpare. Och priset bestäms utav tillgången och efterfrågan. Det här ska vi ta senare i presentationen. En specialvariant heter monopolistisk konkurrens. Det kan heta på enkel svenska för märkeskonkurrens. Det är många säljare men också många köpare, men köparna vill bara ha ett visst märke som ger plusvärde. I och med att de bara vill ha det här märket så råder det monopol och priset är ofta högt. Till exempel klädbranschen, märkesjeans, märkestvåleder, monopolistisk konkurrens. I fri konkurrens råder fri prisbildning och det brukar man illustrera med hjälp av följande koordinatsystem. Du ser priset på y-axeln och mängden på x-axeln. Efterfrågan dras som en linje som du ser på det här viset. Det är efterfrågekurvan kallar man det här. Är det högt pris så brukar mängden varor som efterfrågas vara liten. Sjunker priset eller lågt pris är det hög efterfrågan på varorna. Efterfrågan är också priskänslig. Det kallas med fint ord för priselasticitet. Varor som har liten priskänslighet är till exempel vatten. Det behöver vi ju. Och priset kan nästan bli hur högt som helst om man är riktigt törstig. Man måste ju ha det ändå. Varor som har hög priskänslighet har en flackare kurva. Hit hör till exempel lyxvaror. Ökar priset så ökar den efterfrågade mängden ganska mycket. Utbudet, ja där går kurvan på andra hållet. Där är tanken att är det höga priser så vill man tillverka mycket. Men är det låga priser så vill man tillverka mindre. Sätter man samman de här kurvorna, efterfrågekurvan och utbudskurvan, så ser man att de korsar någonstans varandra på mitten. Och där råder vad man kallar för jämviktspriset och det blir också den sålda mängden man kommer överens om. Man kan säga att i perfekt konkurrens så möts efterfrågan och utbudet och då blir det jämviktspris och det blir såld mängd. Är det som så att säljaren har satt ett för högt pris på varan, ja då vill han ju sälja mycket. Men där påverkar såklart efterfrågan så att efterfrågan blir mindre. Det blir alltså ett utbudsöverskott eller ett efterfrågeunderskott. I fri konkurrens kommer detta göra att säljaren tvingas sänka priserna och man återgår till jämviktspriset och såld mängd. Det vill säga priserna sjunker och han får såld en mängd som motsvarar det vad efterfrågan efterfrågar. Har säljaren satt ett för lågt pris, ja, så kommer såklart efterfrågan att vara större än utbudet. Det blir alltså efterfrågeöverskott eller utbudsunderskott. I fri konkurrens så kommer detta att driva upp priserna till jämviktspriset och sen bestäms den sålda mängden. Det har just illustrerat i ett teoretiskt sätt att beskriva hur den fria marknaden går till när efterfrågan möter utbudet så man kommer överens om jämviktspriset och den sålda mängden. Men anta nu så här att konsumenterna får mer pengar i plånboken, inkomsterna ökar. Ja, det påverkar såklart deras efterfrågan. Då blir det som så att efterfrågekurvan kommer att skifta. De har mer pengar. Det här blir ju då som så att jämviktspriset kommer att öka men samtidigt får den som har tillverkat möjlighet att kunna sälja mer. Så ökade inkomster innebär allt att priserna stiger men man säljer samtidigt mer.
Anta nu att den som producerar en vara förbättrar tekniken. Då blir det som så att hans produktionskostnad minskar. Detta får till följd att priset sjunker, men han kan samtidigt sälja mer. Du har kanske hört många som klagar på att priserna är för höga, och det finns vissa partier som anser att staten ska reglera priserna. Till exempel om mjölken har ökat för mycket pris, så finns det vissa som tycker då att vi ska ha prisstopp. Mjölken ska få max kosta 4 kronor. Utifrån det här resonemanget just det har berättat så är det ganska korkat. För anta nu att staten sätter pris som ligger under jämviktspriset. Då ser du här med en gång vad som händer, nämligen att den efterfrågade mängden kommer att öka. Men man kommer att tillverka mycket mindre. Vi får alltså efterfrågeöverskott men utbudsunderskott. Effekten blir ju såklart att det kommer råda mjölkbrist. Därför så undviker man i Sverige nu med att sätta prisstopp eller prisregleringar på varor. För det skapar antingen mjölkbrist eller efterfrågeöverskott. Eller om man sätter priserna ovanför jämviktsviktet, utbudsöverskott. Under 70- och 80-talet hade vi till exempel smörberg, hette det. Det tillverkades för mycket smör i Sverige i förhållande till vad det efterfrågades. Allt jag har pratat om handlar alltså om den fria konkurrensen, eller marknaden som man säger. Och allt det som säljs och köps i Sverige kan sättas in i liknande kurvor. Och här har vi exempel på olika marknader. Varu- och tjänstemarknaden, ja, det är utbud och efterfrågan på varor och tjänster. Och priset, ja, det kallas ju pris ju. Men det finns också en arbetsmarknad. Och då är ju det priset man tar upp är ju lönen. Det finns en valutamarknad där man handlar med kronor och dollar, och då heter priset kurs. Och det finns en aktiemarknad där man handlar med aktier, ja, och då heter priset kurs. Och så finns det kapitalmarknaden. Det är handel av lån och sparande, eller med ett fina ord för krediter. Och då är priset på lånet och sparandet det som kallas räntan, eller marknadsräntan. Slut på presentationen.